Okej, alla attackerar den stammen. Kom igen. Ah, nu kommer de här. Okej, alla ni på det. Ah, shit, de förstör ju mina hus ju. Ah. Döda dem. Skynda. Men när jag dödar dem här så borde du bli mindre folk vid deras stan. Där borta sen. De var lila, de. Den lila stammen. Okej. Jag skulle kunna ge mig på dem här sen. Faktiskt. Okej. Alla går och äter. Eller nej, alla hämtar mat. Vad är det finns någonstans? Mat. Har vi mat någonstans? Vars djur? Kan stjäla mat ifrån dem i och för sig, men nej. Där. Så. Ska vi säga. Alla ni. Förutom dig. Går och hämtar mat. Så. Där. Man ska alltid lämna en kvar här. Man vet ju aldrig vilka som kommer stjäl. Och nu har jag inte en enda matbit. Nu är det ju tur att jag ska hämta mat nu då. Kom igen då. Vad gör ni? Ja men, ni måste ju döda mer. Ni kan inte bara... döda. Snabbt jag döda vilda djur när jag tänker efter. Så. Så bara avmarkerar jag alla som tar mat nu då, så... så borde... ja, det är inte alla mat. Det är bra. Nu får jag mycket mat. Okej, ni hämtar mat. Då får ni resten på döda dem där, så. Och du med kan jag också göra. Och där med. Och där med. Så alla dör asfort ju. Okej. Nu hämtar vi mat. Hela flocken samlar mat just nu. Det är kul. Okej. Här har du slut på mat där. Ska se, alla måste nog äta lite med. Lägg maten där så ska jag se om vi kan äta lite sen. Långsamt igår. Lägg mat. Ja, det var väl allt. Nu kan alla, förutom typ bossen eller vad han heter, äta. Så. Kling eller klang eller kling. Ät mat. vad har vi nu? Heatbot skulle jag. Okej. Tog ni vägen? Ja, nu är alla mätta. Okej, då är alla utan ledaren tycker jag. Ska gå och attackera. För om ledaren dör så är det inte så kul. Nu bara vänta tills de kommer. Attack. Vad gör du här? Ska inte du följa med? Jaha. Ja, ni två kan stanna då. Och ta mina mannar vägen. Där borta. Kill him. Nej, en har dött. Skit. Åh, vad svår han var att döda. Okej, du får komma hit med då. Kom. Vart tog du vägen? Nej, stå inte bara där. Kom. Oj då. Där. Hjälp till att attackera.
Ja, nu börjar jag få ont om gubbar där. Eller ont om mannar. Okej, nu är det bara en kvar. Kom igen. Vad är de? Ja, de skäl är smart. Ja, det är inget emot. Okej. Nu kan vi börja förstöra deras hus. Förstör. Så, tar vi det här huset. Nej, lite snuvig just nu om ni undrar. Men det hörs väl. Åh. De har ganska mycket mat ändå. Nej, skitsamma. Det gör inget. Jag har fått request om att jag ska skaffa lite fiskspön. Så att jag kan fiska. Och det ska jag. Men bara håll ut. Så kommer det fiske med. Okej, nu är det nog bara den kvar. Ja. Det borde gå ganska fort nu. Eller, ganska fort. Ah, ja, lagom fort. Var inte den stammen spanar någon ny här? Någon ny gubbe här va? När jag säger det. Ska se vad som händer här borta. Ganska lugnt. Kan inte typ du hämta lite mat så länge? Ta lite mat. Så kollar jag vad de här gör så länge. Ja. Åh, oh, det går ju fort ju det här. Gött. Går riktigt fort går det. Yes. En till. Åh, oh, nya grejer. En ny i totempålen. Du utplånade stammen vid Valendel. Lavendel. Din stam har snirat en andra bit. Bla bla bla. Ja, hittar massa verktyg i stamplanera. Men så länge kan vi skälla lite mat. Vad gör ni? Ni har redan attackerat den där, vad gör ni? Den här maten ska vi hämta. Så, nu får vi massa mat till vårt hus. Så. Nu kan vi gå hem allihopa. Så. Nu ska vi se. Nya grejer här va. Okej. Har vi något nytt här kanske? Ja. Lite nya equipments här men. Jag typ inte råd med någonting förutom de här typ. Som inte har någonting som är bra för typ strid eller någonting. Där har vi. Ja, vi får. Jag undrar hur man samlar såna där. Såna här poäng här nere. Budget. Vet inte vad det är. Är det typ mat eller? Nej. Nej, det är det inte. Konstigt. Ah, ja. Fiske. Där. Och här måste man ha med mat för att köpa det.